prova att sitta på den här är lite lägre. Ja, det rör sig. Så. Mm. Ja. Kan säga till om du behöver ett stativ. Det går bra. Mm. Ja, så bemol 7 och där på den här koden då spelar vi inte på de lägsta två, de försöker vi undvika. För annars blir det grötigt. Och på bemol 7 spelar vi inte heller den lägsta. Här kan vi spela alla, här spelar vi inte den lägsta strängen. Och det är samma här. Jag ska dema det för att då blir det ett grötigt sound nämligen. Ja, så vi tittar på bemol 7 då. Så att om du går in på andra strängen där så går det bara varannan. Så här ser den ut. Okej. Nej, utan du måste vara... Nu kör du ihop dem, utan det är varannan sträng. Aha, varannan sträng. Okej, då. Ja, och så kör du pek, lång och ring. I ringen? Ringfingret. Den. Ja, men du tittar, om du går in på pek så gör du... Gå till femte strängen. 1, 2, 3, 4, 5. Sen ligger du bakom. 1, 2, 3. Och sen på sista där. Så, och sen här. Nej, det är på samma band. Samma band allihopa? Det är tvåan, ja. Okay. Och den ska upp en där. Okej. Okay. Och sen är det, hoppar du över en och hoppar över. Där har du den. Då har du B-mål. Just det. B-mål 7. Jag glömde. Ja, precis. Mm. Men ska vi ta också EK eller? E7? Ja. Den är som är vanligt E. E-akkord är så här. E härifrån bara. När du tar bort ringfingret så har det här. Precis, den. Ja, men du behöver båda fingrarna. Nu har du bara ett. Där, de två. Där. Ja, fast den ska vara närmare där. Där. På tredje. Och där, ja. Okej. Okay. Nu har du ett E7. Ja. Och sen är A. Ja. Mm. Flytta ner ett steg. Flytta ner ett steg. Mm. Just det. Ja. Mm. Då börjar vi med D först. Mm. Det är den där vi börjar. Ja, så att det börjar med en tretakt. Så det är, du kör tre på varje. Så det är en... Just det, där ja. Och sen hade du E7, det var här. Just det. Och sen A-dur. Och gör du det? Mm, där, A-dur är de här tre. De tre där? Ja, just det, precis. Så vi kör 1, 2, 3 bara. Just det, för det är vals. Amazing grace, how sweet. Precis. Nej, vänta. Precis. Så att det är tre takt. Så kan man skriva så här. Vad är din låt här? Du har ingen låt här, får jag hänga med? Det kan bli en låt också. Mm, det kan vi göra för länge. Ja, idag gör vi den här bara. Första här. Så det är 3/4 takt. Det innebär att man räknar till 3 på varje. Okej, okay. Okay, så vi tar och kollar de här koden nu lite långt också. Vi börjar med G här. Ja, vi kan börja med D för det är där då vi börjar. Okay. Nu måste du gå ner, nu spelar du. Där precis. Mm. 1, 2, 3. 1, 2, 3 igen. Och gå upp till G. Just det, tillbaka till D. B-moll, hitta det. Just det, och sen E-moll 7, E7. Du var tavaxilla mamma. Du var tavax kayo sa akin. Oh, sige, manood kayo ha, kasi nag-ano tayo eh, nag-leksyon, ha.
kasi ang ating pamilya puro music, so kaya hindi na tayo mag-inarte, okay? So ayan guys, thank you so much for watching. Ayan, kumuha na ako ng leksyon ng kanta-kanta ng gitara, so gitara at kanta. See you sa next video. Love you. Bye.